God morgon hörni, välkomna till en ny video. Jag är väldigt taggad idag för vi ska göra någonting som jag har skjutit upp på. Men som jag bara har velat göra så länge. Dels så ska vi halvt renovera lite här i köket. Ja, ni hörde rätt. Vi ska fixa det där kaklet som är så fult. Så fult. Men vi ska även organisera, tänkte jag. Jag överväger om jag i den här videon ska köpa såna här, ni vet, organiseringsburkar eller vad det nu är från Clas Ohlson. Men vi ska börja dagen med lite frukost. Men gud, förlåt. Jo, lite frukost. Jag har inte varit och handlat än. Alltså, gud, jag är så förvirrad. Alltså, ända sedan jag flyttade in här så känns det som att jag knappt är hemma. Alltså, gud, jag åker fram och tillbaks och bor och sover hos min bästa vän. Typ flera gånger i veckan. Så att vi kan hänga liksom. För vi bor en bit ifrån varandra. Vilket gör att jag är bara hemma typ så här 3 dagar i veckan kanske. Någonting som verkligen har varit ett problem, det är den här köksön. Och organiseringen och ordningen bland mina matvaror helt enkelt. Alla torrvaror. Ja, men vi tar och sätter igång med lite frulle. Nu tänker jag att ni ska få titta in i min kyl som är den mest oklaraste platsen på jorden just nu. Alltså här har vi typ lite frukost antar jag. Jo, lite Bregott, lite leverpastej, lite sånt. Här har vi en jävla massa mjukost, Loka Crush. Det ligger en kvarg där längst bak och ProPud liksom. Här har vi lite Hello Fresh. Här har vi dagens matlåda som jag typ är sugen på nu, men det ska ju vara min lunch. Och så har vi så här hostmedicin och mjölk. Okej, hörni, här har vi en helt otrolig kombo. Vi köper fin krisp, hur gott som helst. Jag köper alltid de som är wide size. För att de där små funkar inte riktigt för mig, känner jag. Sen så kör jag lite smör och leverpastej. Och sen så tror jag att jag ska ha smörgåskurka på också. Gud, alltså det är så fint väder just nu. Nu när jag har ätit frukost, så innan vi går vidare med dagen, så tänkte jag att jag framförallt ska testa lite nya saker. För det är nämligen så att protein.se har nya produkter som jag är så himla taggad på. Alltså ni förstår inte. Så att jag tänker att vi ska testa alla 4. Men det jag framförallt ville göra nu på morgonen var att ta en liten green juice som de har. Och det här är ju ett samarbete med protein.se. Så att ni har en rabattkod om det är så att ni själva vill köpa någonting. Så att den står skriven här. Det är bara att använda er utav den om ni känner för det. Så här. Ni vet ju att jag är dökär i deras caramel bars. Bars? Vad sa jag nu? De har nu cookie dough. Det sjuka är att de här, alltså, de luktar så gott. Oj! Mm! Den här var mjuk. Till skillnad från den andra baren. Det här var riktigt gott. Sen så har vi ju deras clear proteinpulver. Men de har kommit med en ny smak. Det här är mango peach. Wow. Wow, wow, wow. Det här är ju alltså proteinpulver, men det som är så speciellt med det här proteinpulvret är att det är inte en sån här mjölkig konsistens som proteinpulver brukar vara. Utan det här ger lite mer en juice-liknande konsistens. Oj. Det här smakar typ iste. Typ mango och persika iste. Okej. En annan nyhet är att de har cashew choklad smör, eller vad heter det? Spread, ni vet. Typ som nötsmör. Så att jag tänker vara så här, för jag vet att folk brukar ju ha nötsmör på macka. Det är vidrigaste jag vet. Vem har nötsmör på macka? Jag har mitt nötsmör på typ bär. Men det luktar cashew. Det här. Antingen bara som det är, eller med jordgubbar tror jag. Mums. Tänk att, ni vet, göra hål i mitten på en jordgubb och lägga i det här. Wow. Till det jag faktiskt tänkte att jag skulle dricka idag. Min green juice. Liksom som ett litet superfood pulver typ. Alltså det innehåller allt ifrån sån här ashwagandha. Heter det så? Ashwagandha. Sån här magnesium, järn. Ni vet allt. Det här är verkligen superfood green juice.
Så den här är jag väldigt taggad på. Den ska då smaka green apple. En skopa. Det bara flög upp. Nu ser den ut så här. Väldigt så här mörkgrön. Let's do this. Ser ni vilken mörkgrön färg? Det luktar äpple. Nej, vad sjukt. Att allt det här, alltså det är så mycket saker här i som borde smaka, typ vetegräs. Har ni någon gång smakat vetegräs så smakar ju det verkligen väldigt intensivt. Och att det är här i, tillsammans med massa andra saker, och ändå smakar äpple. Det är så förvirrande. Det här är faktiskt riktigt imponerande, måste jag säga. Men ja, det här är i alla fall deras nyheter. Men ni vet, de har vad heter det? Vitaminer, alltså de har så här järn, de har magnesium, de har kollagen, de har såna proteindrycker, de har proteinpulver, de har clear proteinpulver. Nu går vi vidare till att göra saker i hemmet. Jo, jag skulle ju ha köpt målarfärg till kaklet och det, men grundfärgen som jag behöver finns inte. Så jag kommer inte kunna göra det idag. Däremot så är jag inne på Clas Ohlson nu. De här olika former av, vad heter det, förvaringsburkarna och sånt ska vi köpa. Så att jag ska räkna ut hur många jag behöver. Det här är det jag främst tänker behöver ha såna här burkar. Så att jag tänker mig att typ mjöl, havregryn, socker och havremjöl behöver ha större förpackningar. Sen har vi alltså såna här mini eller små förpackningar till typ det här. De här eventuellt behöver lite större förpackning än vad det här behöver. Så där då. Nu har jag lagt en beställning så att vi kan gå och hämta det här paketet på butiken sen. Så att jag beställde 6 stycken såna här mindre burkar, 4 stycken mellanstora och 4 stycken stora. Så hoppas jag att det räcker. Men medan vi väntar på att de ska helt enkelt plocka ihop det här så ska jag bara först ta disken. Sen tänker jag att vi ställer ut allting jag har här på bänken. Alltså allting som ska omsorteras i princip. Så att vi kan ta det därifrån. Där då, nu är det typ tomt här förutom den där som jag också ska rensa. Men här har vi alltså allting som jag har lyckats få plats med. Jag ska gå igenom allt det här också och se ja, hur vi ska göra. Men klockan är typ 1. Ja, klockan är 21 och jag väntar fortfarande på sms:et att få hämta sakerna. Så att jag tänker att vi käkar lite lunch medan vi ändå ska sitta och vänta liksom. Dagens lunch, vilket jag är otroligt taggad på. För det är nämligen min favorit. Jag gjorde chili con carne igår. Alltså snälla, mums. Chili con carne är en av mina favoriter. Så gott, så enkelt att food preppa. Nu går vi och så fixar vi kaoset. Tillbaka, hörni. Jag sprang faktiskt in på Rusta lite snabbt också. Så jag köpte 2 saker. Dels så köpte jag toapapper. Det här var dock vanligt pris på. En sån här med 18 rullar kostar typ 80 någonting. Alltså 18 rullar papper,
skitbra toapapper från Särla, hörni. Det är mitt tips. Sen så köpte jag även en dörrmatta. Den här kostade 30 kronor på Rusta. Och här har vi då det vi har väntat på. Det var så roligt, för när jag kom dit, jag gjorde så här click and collect. Så frågade han om jag liksom ville ha en påse till mina saker. Och jag bara, ja, så här, jag måste ju kunna bära hem dem liksom. Han bara, ah, men då får du köpa en sån här för 10 kronor. Så man får inte en påse till saker när man beställer liksom. Då fick jag stå där och bara, ja, jo, jag behöver ju en påse. Väldigt udda. Men i alla fall, vi har alltså 4 stycken i den här storleken. Ni kommer ju se de här bättre sen. Jo, de här kostar alltså 76 kronor styck. Vi har 4 stycken i den här storleken. Så bara för att jämföra, så har ni de här. Och de här kostade alltså 99 kronor styck, de här större. Och sen då så har vi de minsta som jag köpte 6 stycken av. De kostar 67,41 kronor styck, så 67 kronor. Och de ser ut så här. Och då har vi jämförelse med mellanburken och i jämförelse med stora burken. Så totalt så kostade det här 1105 kronor. Och jag har alltså 14 stycken lådor. Så att ja, nu tänker jag att det är dags att sätta igång, hörni. Okej, jag tänker att jag ska få till lite lådor här också. Och då funderar jag på de här trälådorna som jag har ståendes på golvet här bara. Det ligger bara en massa skit i, så jag kan typ hälla ut det. För jag måste ändå gå igenom det här sen. Så om jag typ använder de här lådorna här. Så har jag fortfarande lite utrymme kvar för typ tortillabröd och sånt på sidan. Vad skulle vi säga? Är det här en bra fördelning? På något sätt så känner jag att det inte är superbra, eller? Gud, det blev inte så som jag hade tänkt att det skulle bli det här. Jag har typ inte filmat när jag har hällt i. Oh my god. Jag är så irriterad. Jag trodde att jag spelade in. Jag har alltså fyllt på de här redan. Och trodde att jag spelade in. Men jag gjorde inte det. Och jag kan inte hälla ut dem. För jag har inte kvar burkarna och det. Ah, ja. Jag har hunnit hälla på lite redan. Men nu kommer klipp på när jag fyller resten, hörni. Okej, här har vi alltså alla förpackningar. Så där ser det ut. Jag har en kvar, en sån här stor. Som jag egentligen tänkte att jag skulle ha vetemjölet i. Men jag använder inte så mycket vetemjöl. Så att det var typ ovärt. Just det. Nej, jag skojar. Vi har ju 2 hela såna här till. Nej men gud. Vad många jag köpte. Inte jag nu. Jag har alltså 4 förpackningar kvar. Men jag vet inte exakt vad jag ska ha i dem. Här har jag till exempel svenskt havremjöl. Men jag har aldrig använt den. Vissa saker känns inte värt att lägga i såna här liksom. Så att jag tänker att jag börjar med att ställa in lite grejer så att vi får undan.
också att jag sen också kan veta vad jag har kvar. För att jag har ju mat som ligger på golvet. Eller på golvet, ni fattar vad jag menar. Vi ska ha en brödlåda också, kommer jag på. Och det har inte jag fixat. Det här är i alla fall konserver. Och här har vi pasta och ris. Och liksom såna här grejer. Så det känns ändå bra. Där har jag fått lite ordning. Jag såg dock att det var en krossade tomater som inte hade hittat den. Så att nu börjar vi med att packa in det här. Nej, just det. Jag ska ju skriva lappar på. Så att jag vet vad som är i vilken. Och en liten budgettips. Istället för att köpa en sån här, ni vet, maskin som alla använder som trycker ut text. Så kommer jag använda papperstejp. Den här är från Panduro. Man måste inte köpa ett helt rör. Mycket billigare. Också lite kul med lite färg, tänker jag. Så att det ska vi göra nu. Här blev det med mina små rosa lappar. Kanske inte det vackraste ni sett, men det funkar för mig. Det här är liksom en budgetvariant, plus att det ser lite cute ut att det blir rosa faktiskt. Det måste vi ändå erkänna. Så att nu är det bara dags för mig att sätta in allting i hyllplanet igen, så vi kör! Fan, har jag satt de här lapparna åt fel håll? Det har jag bergis. De skulle ha varit på den sidan, ja. Jaja. Ska jag ta av alla lappar? Ja, hörni, jag måste lösa det här. Problemet är löst, så vi fortsätter. Sådär då. Som sagt så har vi ju två stora och en sån här kvar. Som jag ska försöka lista ut vad jag ska göra med tillfälligt. För jag har ju inte så mycket saker. Här blev vi verkligen super. Bra tycker jag. Fick mycket bättre ordning och skönt att kunna se vad man har också. Okej, hörni, nu ska ni få se slutresultatet här. Först och främst så kan jag ju börja med att visa er skåpen här. Det är ingen större förändring. Det är mer att jag har lagt matlådorna där istället, så de satt väldigt pressat där. Och sen så här har jag mina shakers nu för tiden. Så det är inte jättestor förändring, utan det här är liksom, det här är det som funkar. Här uppe kommer jag sen behöva få plats med mina vinglas. Än så länge står det bara bubbelglas där av någon anledning. Men... Sen är det ju väldigt synd att vi inte kunde måla det här idag, för jag såg väldigt mycket fram emot det. Men det får bli en annan video när jag har skaffat någonting som heter häftgrund. Då kommer det här bli vitt, tror jag. Om inte ni tycker att jag ska måla i någon annan färg. Ni kan ju få kommentera vad ni känner. Och här har vi den stora förändringen. Alltså det är så stor förändring här inne. Det var kaos här innan. Den här är ju i princip det som är likadant sen som förut, förutom att jag har... fixat i ordning lite här. Här har vi brödlåda. Eller ja, det är bröd, flingor och kakor. Här har vi våra såna här. Som ni ser så har jag en tom här. Och lite så. Men jag har mina, liksom det jag använder oftast längst ut. Så havre, gryn, strösocker, granola, cashewnötter och chiafrön. Det är typ det jag använder oftast. Sen så, ja, längre bak så står det andra saker. Men det är mycket lättare i alla fall att se. Här har vi konserver och sen lite annat. Random, typ som kokosvatten och sånt. Och här har vi pasta, ris och nudlar. Så blev det. Alltså vilken förbättring. Otrolig förbättring om man får säga det själv. Här har vi ett annat problem som vi behöver ta tag i någon annan dag. Men jag vet inte riktigt. Jag har funderat på att sätta upp mina kryddor här istället. Fast om jag hittar hyllplan som är så här små. Och sätter upp. Och så får kryddorna stå där. Uppradade. Förstår ni vad jag menar? Sen eventuellt byta ut den här. Jag tror den här kommer passa mycket bättre när det här är vitt. För just nu matchar inte riktigt där.
Sen så lite längre fram så kommer det komma en video, eller lite längre fram, jag hoppas på att nu i juli, att vi ska göra om badrummet. Och då menar jag inte nytt kakel kanske, men vi kommer använda oss utav det vi kan för att göra så stor förändring som möjligt. Få bort det där blåa på väggarna, nytt badrumsskåp, alltså spegelskåpet och så vidare. Men innan vi avslutar den här videon så måste jag ju visa mattan. Jag la precis ut den och det blev riktigt bra faktiskt. Alltså den passar in. Det var inga konstigheter med färgen, utan det var bra att jag tog den här faktiskt. 29 kronor. Dessutom så måste jag säga att det ser lite mer hemtrevligt ut att ha en dörrmatta. Min klockan är faktiskt 8 nu. Min tanke är att jag ska äta middag. Sen ska jag ta min hostmedicin och den blir jag ju hur trött som helst utav. Så att jag kommer ta den och sen så kommer jag somna och så ska jag upp tidigt imorgon och fortsätta jobba i tanken. Jag är för övrigt så nöjd med det här hörnet. Tack för att ni kollade på videon i alla fall. Ni har koden EMPTIS som ger er rabatt hos protein.se. Och länkar och så vidare har ni i beskrivningen helt enkelt. Puss och kram, vi ses i nästa video.